Nu ska de bort. Va? Ja, men det är bra. Mm. Vill du filma? Jag tänker du får börja med en. Om det är ont vill jag inte filma. Vad är det? Ah? Ja, det känns inte. Nej. Då kan jag filma. Hoppas att det är de resten också. Men jag tror att det kommer att gå så bra. Jag pratar. Det är ingen fara, du får prata. Det känns ingenting. Det är jättebra. Vi har precis ätit, därför min mage kurrar. Är det helt eller är det... Förlåt? Det är inte öppet såret, det är stängt. Nej, va? Nej, det är jättefint så. Okej, bra. Jag, på alla delar. Är det bra? Ja, det känns ingenting. Det är bara mycket klister på min mage. Ja, det är det. Men de är bara ditsatta, de är inte... För det känns ingenting när du tar bort dem. Vad bra. Vissa känner, men inte så mycket heller. Mm, nej, inte. Det kittlas typ, ja. Men det gör inte ont alltså. Nej. Det blir kanske lite tryck också. Så, nu är agrafferna borta. Och det känns så himla skönt att inte ha några metallklumpar på magen. Det kändes inte och sköterskan som tog bort dem var hur gullig som helst.